Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Ågren igen. Jag ska gå igenom, eller jag ska lösa uppgifterna i det första avsnittet i Holmström 2. Den heter repetition. Repetition ju är ju viktigt. Men en som jag skulle påpeka är att det skrivs så här. Förut så skriver vi så här, kx plus m. Men nu, i det här kapitlet så börjar vi skriva ett annat sätt att skriva. Den här y blev det f av x. Man säger så här, f av x brukar man säga. Läsa, men egentligen betyder så här funktion av x. Så det här är ju kx plus m. Det är ju jätteviktigt därför att ibland om vi har y är lika med kx plus n. Och sen har vi y är lika med ax upphöjt till 2 plus bx plus c. Ser ni att de är olika? De är inte lika om man säger så. Så den här sättet att skriva så har man skrivit f av x är lika med kx plus n. Och den här kan jag kanske skriva istället g av x är lika med ax upphöjt till 2 plus bx plus c. Så vet jag att de är olika funktioner. Det är den som är viktigt i det här kapitlet. Att ni förstår att f av x är exakt samma som i. Bara att den är x där. Den som finns där inuti. Det är exakt samma som skulle finnas där också. Okej, det var det. Vi ska börja läsa några uppgifter där. Grafen anger hur vattenlängden v i en behållare varierar med tiden t. Lös följande uppgifter med hjälp av grafen. F av v är lika med f av t. Så f av 0 betyder att tiden är 0. Så här är v. Så den som är kvar där är ju v är lika med 10 kubikmeter. Alltså här är den. När tiden är 0. Okej. Bestäm värdemängden. Värdemängden är allting handlar om y-värde. Så det ska vara v vi pratar om. Så tittar vi där. Det är från 0. Så värdemängden, om jag ska skriva här. Värdemängd. Handlar om v eller f av t större eller v, det är upp till er, är större eller lika med 0 men mindre eller lika med 10. Därför är det från 0 när allting mängden eller alla vatten har försvunnit, men det började också från 10. Okay. Läs ekvationen v är lika med 4, det betyder är att min y eller volym är 4. Så ni ska titta på min volym som är 4 och så går jag till min röda linje där. Så ser jag att den är 4 kubikmeter som är kvar om den har gått 3 timmar. Så i C, t är lika med 3 timmar. Läs olikheten v är större än 6. Alltså större än 6 betyder att vi pratar om den här området. Den här området större än 6. Okej, det betyder att det ska vara t. Är det inne då? Det ska vara, vi pratar om, det är bättre om jag gör så här. T är större eller lika med 0, men mindre än, vad blir det? Så vi, där är ju punkten där, mindre än 2 timmar. 2 timmar. Men kanske du undrar varför är det större eller lika med 0 där, men mindre än 2 där. Jo,
Därför att det ska vara mindre, är större än 6. När det är lika med 6, alltså v är lika med 6, då är det 2 timmar som gäller. Men det ska vara större. Så det måste vara mindre än 2 timmar. Mm.